Jag ber, jag går ner. Vad är det för intro jag gav er? Jo, jag informerade er på Instagram för några timmar sedan att jag ska göra en Linnea-test idag faktiskt. Det har varit lite populärt då av att jag gör lite sällan testar videosar. Men jag ska förbättra mig att jag ska göra mer testa videosar. Idag tänkte jag faktiskt testa 5 sorter dryck. Här ska jag visa. Den som heter, jag vet inte själv om de här är äckliga eller de är goda, jag vet inte. Det är en sån här. Aloe vera dryck, energi. En vanlig aloe vera. Den, fast det är röd. Och lime. Men jag ska hälla inte allt. Så jag ska hälla det här i glas. Så 5 stycken ska jag testa. Oj, ni ser inte mig. 5 stycken ska jag testa. Vilken som jag tycker är godast. Alltså jag köper sällan en energidryck som är Monster. Party Drink. Red Bull. Burn. Jag köper sällan det. Eller köper sällan. Jag köper aldrig det om jag ska rätta sagt. Men i första ska jag faktiskt prova som är aloe vera, sockerfri, koffein, 180 vitamin, jag vet inte. Jag ska inte, det är i alla fall original. Så jag ska testa den. Jag står på, om jag inte gillar dem så får jag ge det till min granne. Den ser ut så här. Ni kanske ser. Så. Alltså jag står och slurpar i helt. Det smakar inte så mycket. Okej. Testar jag den här. Det är också sockerfri. Det är lime. Shit, den satt åt. Ska se. Ni kanske vill se också. What the hell? Oh, men luktade lime direkt. Jag smakade heller inget. Ni kommer säkert kommentera till mig att det ska vara kall. Men så nu vet jag att jag kan faktiskt göra när den är kall. Så jag kan faktiskt göra del 2 av den här videon faktiskt. Nu ska jag faktiskt på en vattenmelon. Hoppas den får lite smak i. Den här var lite lätt att öppna. Ska se om den här finns det i annan färg. Ja, den var lite annan färg. Vad fin färg var den på, fast jag gillar inte rosa, men okej. Okay. Testar. 1, 2, 3. Den här var godare. Och den känner man vatten med dem faktiskt. Då har jag bara 2 kvar. En är blåbär. Och en som är yoghurt och vattenmelon. Så vi provar med blåbär. Den här. Oj, tjocks alltså. Det var lite mörkare rosa. Okej, nu ska jag sluta prata. Nu ska jag prova den här. Och vad har det för smak? Blåbär. Den smakade lite blåbär i efterhand. Och sen ska jag testa den här sista. Som är yoghurt och vattenmelon.
Ska se. Luktar det lite godis av den här. Okej, okay, åt den upp. Den var inte alls god. Den var god i början, men inte nu. Åh, gud. Men jag tänkte bara säga till er, jag tyckte om, alltså jag tyckte om alla, men som för det mesta ger jag faktiskt den här vattenmelon faktiskt. Den var faktiskt god. Men jag kommer inte köpa mer energidryck. Det kommer inte jag göra. Jag tycker det är lite onödigt att slösa bort en sån där energidryck. För att vissa tar det för man mår bra. Man blir pigg. Vissa dricker bara som att det är istället för alkohol. Jag har en granne som dricker det ganska ofta. Men det är inte så farligt. Hon vet hur hon ska hantera det där. Hon hanterar det väldigt bra. Det är jag väldigt stolt över henne det. Men jag tänkte bara göra så här. Att nu har jag provat om som heter öppnad. Nu innan jag heter det. Jag kan göra av de här drycken i kall. För er skull. Så jag kan göra del två av den här. Så jag kan göra, heter, kyla ner dem att det blir kall. Och så får heta vilken som jag tycker om den som är kall. Men den som heter, som är bäst hittills, det är faktiskt den här. Vattenmelon. Så jag hoppas att ni är nöjda med det här att Linnea testar. Och ja, hoppas ni är nöjda. Så gilla den här videon och prenumerera på min YouTube-kanal. Och den här veckan kommer säkert bli del två av mina energidryck som jag testar. Så hoppas ni är nöjda med den här videon, så ses vi snart igen. Hej!